Nu tar vi ett steg till med de här 10 potenserna och gör det lite svårare. Vi vet ju att till exempel 10 upphöjt till 3 är samma sak som 1000. Men om jag då istället skriver så här, 5 gånger 10 upphöjt till 3, så är ju det 5 gånger 1000, det är ju samma sak. Alltså 5000. Så vill vi skriva 5000 med hjälp av potenser, så kan vi bryta ut 1000 ur 5000. Så att det blir 5 gånger 1000 och sen skriver 1000 på det här sättet. Och då kan vi skriva talen lite enklare med hjälp av potenser. Om det börjar bli väldigt stora tal. Vi kan ta ett exempel till. 7 gånger 10 upphöjt till 4. Det är då samma sak som 7 gånger en etta med 4 nollor, va? Det där är en etta med 4 nollor. Och det blir 10 000. Så det där är samma sak som 7 gånger 10 000. Och 7 gånger 10 000 är 70 000. Så ett annat sätt att skriva 70 000 är 7 gånger 10 upphöjt till 4. Vi tar ett exempel till. 3 gånger 10 upphöjt till 2 är då samma sak som 3 gånger en etta med 2 nollor. Eftersom vi har 10 upphöjt till 2 och det är 100. 3 gånger 100 är 300. Så ett annat sätt att skriva 300 är 3 gånger 10 upphöjt till 2. Vänder vi lite på det här och skriver 40 000. Och så tänker vi så här, hur kan vi göra det på ett enklare sätt med hjälp av potenser? Jo, då får vi bryta ut ett tal som består av en etta och nollor. Och i det här fallet kan vi bryta ut 10 000. För 40 000 är ju samma sak som 4 gånger 10 000. Och 4 gånger 10 000 kan vi skriva som 4 gånger 10 upphöjt till 4. Tar vi till exempel 35 000. Då blir det lite klurigare. Då kan vi göra på lite olika sätt. Vi skulle ju kunna till exempel bryta ut 1000. Så vi får 35 gånger 1000. För 35 gånger 1000 är ju 35 000. Och då kan vi skriva det som 35 gånger 10 upphöjt till 3. Eftersom 1000 är ju 10 upphöjt till 3. Men då finns det något som kallas för grundpotensform. Och det är när man vill att det här talet som står framför 10-potensen ska inte vara större än 10. Det ska vara mindre än 10 och större än 1 helst. Precis som det är här, 4. Och i så fall, om vi vill skriva i det som kallas för grundpotensform, då behöver ju det här talet som står framför vara 3,5, eftersom det ska bli ett tal som är större än 1 och mindre än 10. Och ska vi ta 3,5 gånger något som blir 35 000, så blir det 3,5 gånger 10 000. 3,5 gånger 10 000 är alltså 35 000. Och då får vi ett tal här som är mindre än 10. Men samtidigt större än 1. Och då blir det 3,5 gånger 10 upphöjt till 4. Eftersom det är 3,5 gånger en etta med 4 nollor. Och tittar vi på de här så kan vi ju se att de där två är ju skrivna i grundpotensform. Eftersom grundpotensform, då ska det här talet som står framför vara mindre än 10 men större än 1. Medan det där är inte skrivet i grundpotensform. Så vi kan skriva så här. Grundpotensform är den där och den. Men den där kan vi egentligen bara säga att den är skriven i potensform.